Ja, jag ser. Ta bort han så han säger. Nej. Det är lilla svansen. Lilla svansen. Pussy! På bina. Ja, pussy. Ja, puss. No, pussa. Nej, det går liksom härifrån. Jag ska pussa nu. Jag får inte jag pussa på det. Titta, kolla svansen. Titta svansen. Ja, puss. Nej, får riktigt loss emellan. Nej, hon går till mig där nu. Gå till mig där nu. Det är hennes pille nu. Du pussar mig tillbaks då för fan. Det är på YouTube senare. Sådana bilder som man inte vet om. Det är sådana man ska ta. De är bäst. Det är bra. Och nu ska hon pussa. Nu ska hon Ja, glida titta, nu sig. ska hon gå emot och titta. Hon ska våldta honom nu. Alltså hon gör så. Hon gör så. Ja. Ja. Varför hon gör det vet jag inte varför hon gör så. Puss. Och ögonen, titta. Det är så ögonen vänder sig. Så hon blir för känsloöverfallande. Det ser nästan så ut ibland. Jag undrar om inte hon är lite kinky. Här. Lite. Bobo. Bina! Pussa. Jo, det är god. Ja men gud vad hon pussar på han tittar. Men gud ja. Men gud, jag ser ansiktet på honom. Titta, pussa till svansen. Vilken ja men gud, titta. Åh, gud. Ja, så pussar. Oj. Varför gör hon så? För jag vet inte varför hon gör så. Jag skulle ta reda på det varför hon gör så. Hon blir så glad. Puss. Åh, puss. Nej. Nej, det gick Nej, han. Nu ska han bara ha ner henne. Det går inte. Hon bara får fortsätta. Ja, du är god. Ja, är du. Är du en fin flicka? Nej, jag är nöjd. Nu går jag härifrån.